Nej. Jo då. Tillfälligt avbrott. Hampus, pilutta dig, jag vill någonting hemligt som bara är för mig. Pilutta, jag säger inte vad det är. Pilutta, fast du vill nog gärna veta det. Pilutta dig en hemlighet, pilutta dig som ingen vet. Och ingen på jorden får eller veta det. Men det är förstås om du är snäll och ge mig en någon annan karamell. Så kanske, jag säger det ikväll. Var du, när kom hem, var du är barnslig, du stackars lilla Elisabeth. Jag struntar, för ibland du, din dumma hemlighet. Det är någonting fånigt, det slår jag mig i backen på. Var det, när får jag veta det ändå? Pilutta dig, jag vet att du berättade för mig. Det kan jag, så vad om, för jag känner dig. Jag vet att redan nu ikväll så bubblar allting. Men det går ju så bra utan minsta karamell. Det är fånigt, men det är tvärtom någonting bra. Jag fick ju veta av mamma nu idag. Av mamma, vad då? Då vill jag också veta det. Berätta nu genast, berätta vad det är. Men det du var som mamma sa, jag fick inte säga vad det var. Det får ju se när det blir din födelsedag. Men tänk nu om du skulle få ett sidenhatt med skära rosor på. Jag säger inget, det måste du förstå. Pilutta dig och mig. Pilutta dig och mig. Den är ju härlig.